flickorna Sara och Anna. Nu börjar det. Nu börjar det. Vad stökat tid? Undrar ifall de har någon sopborste hemma. Jag tror inte det. Nu kör vi. Nu kommer de klantiga clownerna Berit och Emil. Emil har sett mina glassar och det sitter hon här i mat nu. Wow! Och där var det, jag blev bara lite komlig för att vi. Om du kan i mitt. Nu ska vi se hur man gör. Hej då! Nu somnar de igen. Jag tror nog att vi också ska ta oss en liten tupplur. Ja, jag är trött.